Hundratals svenskar och deras företag har gjort affärer med en advokatfirma i Panama enligt SVTs Uppdrag granskning. Uppläggen avslöjas i den hittills största läckan. Över 11 miljoner dokument har granskats. Statschefer, politiker, kriminella och kändisar har kunnat gömma sina förmögenheter i skatteparadis. Svenska storbanken Nordea har hjälpt flera av sina mest förmögna kunder med planeringen. Ritva Rönnberg. I närmare ett år har 400 journalister världen över gått igenom de 11 miljoner dokument som lämnats till tidningen Süddeutsche Zeitung och därefter spridits inom ett internationellt journalistnätverk. Enligt Sveriges Television som tagit del av dokumenten berörs Nordea som ska ha medverkat till att svenskar gömt undan pengar via brevlådeföretag skapade av advokatbyrån Mossack Fonseca i Panama. De 11 miljoner dokumenten har tagits från Mossack Fonseca. Finansinspektionen har idag inlett utredning. Självklart så ser vi allvarligt på de här uppgifterna som har kommit fram i media igår. Det föreledde oss att vi tog kontakt med tillsynsmyndigheten i Luxemburg sent igår kväll. Det gäller Nordeas hantering av kunder i Luxemburg. Finansinspektionen har redan i två omgångar beslutat om straffavgifter för Nordea. Förra året i maj på 50 miljoner kronor och i april 2013 30 miljoner. Anledningen är att Nordea under flera år haft stora brister när det gäller att motverka penningtvätt och terrorism. Man har inte haft kunskap om vem eller vilka som dolt sig bakom bulvaner. Man måste känna sin kund. Man måste kunna göra en riskbedömning på kunderna. Man måste förstå vilka transaktioner som de här kunderna gör. Så i de här grundläggande bitarna så hade Nordea klara regelbrister. TV4-nyheterna har idag vid flera tillfällen sökt Nordea som valt att kommunicera via ett pressmeddelande. VD Kasper von Koskull uttalar bland annat att skatteplanering som kan uppfattas som skatteflykt är ingenting som vi uppmuntrar våra kunder till eller bistår dem med. I pressmeddelandet säger också VD att man hjälper kunderna att betala skatt genom att rapportera till myndigheterna. Men von Koskull skriver också att vi beklagar dock att vi inte hade dessa rutiner på plats redan tidigare. Frågorna till Nordea kommer nu från flera håll. Tjänstepensionsföretaget Alecta som äger 2,1% av banken kräver svar. Vi har ställt frågor till Nordea då för att få mer information och bättre själva kunna bilda oss en uppfattning om vad det är för omfattning på det hela och exakt vad det gäller för Nordeas del. Enligt Sveriges Television finns fler än 400 svenskar som kan vara intressanta ur ett så kallat skattesmitningsperspektiv. Skatteverket vill ha listan. Ja, med anledning av den här informationen som kom igår så har vi redan börjat planera att hur ska vi komma över listorna på den här informationen och den delen som rör svenskar. Ja, Kerstin, är det här rena olagligheter? Det vet vi inte än, men med stor sannolikhet så är det så. Nordea försöker hävda att deras kunder har haft helt legitima anledningar att ha de här offshore-bolagen som alltså många av dem är fortfarande aktiva trots det här pratet om nya rutiner då, som Nordea kommer med här. Och visst, det är inte alla såna här offshore-bolag som sysslar med olaglig verksamhet. Men faktum är att det finns ganska få anledningar att ha ett brevlådebolag i Panama om man inte vill antingen smita undan skatt eller gömma undan pengar som man av någon anledning inte vill att folk ska veta att man har. Och det här vet ju naturligtvis Nordea. Mm. Och så här går det till. Så här fungerar brevlådeföretagen. Ett typiskt upplägg med brevlådeföretag i skatteparadis kan se ut så här. En förmögen kund i Sverige vänder sig till en svensk bank, advokatbyrå eller revisionsbyrå. De tar i sin tur kontakt med en mellanhand i ett skatteparadis, en så kallad corporate service provider. I det här fallet Mossack Fonseca i Panama. Mot betalning startar de ett eller flera brevlådeföretag och ställer även upp med styrelseledamöter, aktieägare och andra målvakter. Det nya brevlådeföretaget kan i sin tur äga andra brevlådeföretag i andra skatteparadis i flera led, som till exempel i Bahamas, Brittiska Jungfruöarna och Caymanöarna. För att ge sken av en legitim konstruktion kan man även blanda in ett vanligt bolag i till exempel Storbritannien, som i sin tur äger ett företag i Luxemburg, som i sin tur äger ett företag i Sverige. Pengarna i verkligheten ligger i Schweiz.
Ju större förmögenhet, desto snårigare konstruktioner. Allt för att dölja den faktiska ägaren till pengarna. Hur komprometterande är det att storbanken Nordea har varit så aktiv i de här uppläggen? Ja, det här är allvarligt för Nordea. Det är inget smickrande sällskap som deras kunder befinner sig i här. På listan över de som har använt sig över de här tjänsterna finns maffiabossar, knarksmugglare, korrumperade politiker. Det är helt uppenbart att det här är en verksamhet som handlar om att lägga ut dimridåer och skydda folk som har någonting att dölja. Mm. Vad säger du om Nordeas förklaring att det här var någonting man gjorde tidigare? Det känns inte som att Nordea riktigt tar det här på allvar. Nordeas ledning har försökt förklara bort sig idag med att man har följt de rutiner som har funnits. Det har inte handlat om så många kunder och så vidare. Men det här är ingenting som seriösa banker ska syssla med alls. Tack så mycket, Kerstin. De läckta Panama-dokumenten har faktiskt påverkat hela världen. 140 politiker har utnyttjat skatteparadis med hjälp av advokatbyrån i Panama. Den isländske statsministern och hans hustru hör till de utpekade och ikväll väntas demonstrationer i Reykjavik. Bosse Lindvall. Statsminister Gunnlaugsson vill inte svara på frågor nu i eftermiddag. Några år innan han blev statsminister på Island bildade han och hans fru ett offshorebolag via Mossack Fonseca. Bolaget investerade pengar i isländska banker före krisen 2008. Han deklarerade aldrig de här pengarna när han tog plats i Alltinget och sålde senare sin andel till hustrun Anna Pålsdottir. There seems to be a lot of anger. The public has reacted very strongly to the program that we showed yesterday. En demonstration är utlyst till ikväll i protest mot statsministerns agerande. Två andra ministrar i hans regering ska också ha gjort liknande investeringar. Förutom den isländska statsministern finns ledare från en mängd länder som Argentina, Georgien, Qatar, Saudiarabien, Abu Dhabi, Ukraina och så president Putins Ryssland. Putin själv utpekas inte, däremot folk i hans närmaste omgivning, såsom vännen cellisten Sergej Roldugin. Det har varit tyst i ryska medier idag, men en talesman för Kreml hävdar att avslöjandena har varit riktade mot Ryssland och speglar en Putin-fobi. På Island avvaktar man nu en utredning som får visa om statsminister Gunnlaugsson begått något direkt olagligt. Jag färdig vet efter det nu har jag funnit. Tre fartyg med den för-